på er allihopa! Japp, hur ska vi börja den här videon? Jo, man kanske kan börja med att säga vad vi ska göra. Vi ska titta på hur barnskådespelare ser ut idag. Som till exempel Karlsson på taket. Pippi också. Alltså man vet ju hur väldigt många ser ut. Men jag hoppas att vi kommer se någon som vi inte har någon aning om. Vi ska väl inte ha världens längsta intro, för det är ju jättejobbigt. Vi börjar väl direkt. Ah, just det, Tjorven. Hon är regissör och professor i konstnärlig forskning. Det är ju väldigt intressant att veta, för att väldigt många barnskådespelare, som till exempel Astrid Lindgren, man har ju inte sett dem i äldre dagar. Alltså skådespelare. Man ser ju att det är hon. Det här visste jag inte hon såg ut faktiskt. Nästa. Vem är det? Pelle. Ah, det är Pelle. Jag bara, vem är Pelle? Ja, Pelle Saltkråkan. Oj, han är ju faktiskt väldigt gullig, så att får vi se om han har fortfarande skönheten kvar. Är det samma Steffen Lindholm? Han är svensk journalist idag. Men gud, jag tänkte mig verkligen så här, en så här stilig. En stilig en, liksom med typ kavaj eller någonting sånt. Det här, alltså aldrig att jag hade sett att det var Pelle. Aldrig någonsin. Ronja Rövardotter, hon vet jag inte heller hur hon ser ut. Hanna Zetterberg. Här ser man lite mer att det är en Ronja. Att det är äldre Ronja. Tänk att säga att jag är Ronja. Fattar ni? Nästan som man får gåshud på kroppen. Men tänk så här, om man är på någon träff typ. Och sen så kommer det en massa människor. Och sen så presenterar hon sig då. Jag hade aldrig sett att det var Ronja. Och sen så säger hon då att hon är Ronja. Alltså jag hade ju fått. Jag hade ju. Max Gabriel Odenhammar. Svensson Svensson inspelning. Jaha, ja, det där har jag inte tittat på faktiskt. Okej, okay, men hur ser han ut då? Oj då, han ser ut som en så här typ i Arvingarna eller någonting. Tzatziki. Jag har aldrig tittat på Tzatziki heller. Oj då, ja men det ser man ju att det är han. Pippi. Hon på Pippi. Världens bästa. Ja, men hon vet ju hur hon ser ut i alla fall. Ja, men Pippi. Alla vet väl hur Pippi ser ut. Eller Inger Nilsson då. Jonathan. Jonathan. Okej, okay, nu ska vi se. Det där ser ju som Karlsson på taket typ. Skådespelare, regissör, dramatiker, teaterchef, tonsättare. Han har även grundat Junibacken. Fucking Åmål. Jag har bara hört att hon är skådespelare fortfarande, eller? Hon är fortfarande verksam som skådespelare och även regissör och manusförfattare. Oj, det där är ju inte likt henne heller. Vem är det då? Den bästa sommaren. Vet inte vad det är för film. Vänta! Rebecca Fiona? Okej, okay, jag har inte sett den här filmen, men jag har okej. Okay. Hampus! Okej, okay. Undrar hur han ser ut. Han känns ju, för han är ju så gullig och fin. Han kan ju inte ha downgradat sig, får man hoppa. Okej, okay, ja, man ser ju att det är han. Ivar! Jag vet faktiskt hur Ivar ser ut. Han var ju med i Mysteriet på Greveholm den andra säsongen, typ, som gick rätt nyligen ändå. Oh. Bästa. Alltså, de är mysteriet på Greveholm, de skådespelare så dåligt. Alltså, det är så dåligt så att man skrattar. Men det är så bra. Alltså, ni ser ju att jag blir lite så här röd i ögonen för att det är så bra. Jag kan alla repliker någonsin. 1, 2, 3, 4, 5 meter. Och det här är bara hallen. Kanon! Men vadå, en snöboll eller? Det är svinkallt ute. Titta här vad jag hittat i tidningen. Stort hus. Uthyres på landet. Och det vore väl härligt för era djur på landet. Melitta vill ha FF så hon kan verka killa. Men du fattar ju ingenting. Melitta, kär. Alltså, jag måste se på det. Ja, kolla. Det är ju verkligen han. Åh, bästa. Han har regisserat Syn i fjällen. Oj, oj. Tur och retur. Jag känner igen det, men... Är det hon i Bron? Alltså Bron är ju det bästa jag någonsin sett i hela mitt liv. Alltså Bron och Prison Break säsong 1. Alltså skoja inte bort det där. Är det hon? Lisabeth. Hur ser hon ut? Oj då.
Men gud, man ser det att det är hon. Emil! Är det Emil? Oj! Det är absolut inte likt överhuvudtaget. Bert! Oj! Oj! Bert! Okej, okay, vilket monster kom ut i din. Oj då. Men han, vad heter han? Dumme i Bert. Han är väl typ exakt likadan idag. Vänta, vad heter han? Klimpen. Va? Alltså, Klimpen är ju Bert. Har en YouTube-kanal som heter Klimpen och Eve. Lever han kvar i Klimpen eller? 2 dagar sedan, han fortfarande uppdaterar ju. Klimpens födelsedag för 1 vecka sedan. Alltså, försöker han leva vidare på detta för att få visningar? Eller är han verkligen sån fortfarande? Alltså, är han Klimpen? På riktigt? Fortfarande? Nej, kan någon förklara för mig? Syne! Men... Åh... Nu ser man ju också att det är honom. Åh, bästa. Tommy, ja men han har ju sett. Och det är så kul. För att han kommer väl från Blekinge eller Skåne eller vad det nu är egentligen. Och när han är med i Pippi så måste han prata typ Stockholm. Eller gör han det? Eller, men han får i alla fall in så här lite så här, skånska eller typ blekingeska eller vad det nu heter. Ibland så bara, åh, 2 krona. Bra! 2 krona! Klimpen! Här har vi han ju. Ser ni? Adam. Han ser inte farlig ut alltså. Inte alls. Inte alls faktiskt. Nej, men ja, Adam. Man ser att det är Adam alltså. Birk! Oj, oj, oj. Ja, gud ja. Alltså, om han typ skulle varit på en fest. Typ han där, alltså riktiga Birk då. Eller typ en träff eller någonting, inte vet jag. Och han skulle säga att han var, alltså att han är Birk. Då hade jag bara, ha, jo visst, bara för att du har rött krylligt hår liksom. Att han skulle låtsas. Men, så det är ju verkligen Birk, bästa Birk. Ursäkta mig, han ser exakt likadan ut. Tänk om man hade sett det där leendet liksom. Man hade ju direkt sett det i han. Oj, ja. Oj, va? Nej. Nej, nej. Han här har vi ju redan sett. Jaha, är det... Jaha, det är kanske han som spelar Håkan då. I den Svensson Svensson. Nej, det är det ju. Gud, här ser man ju Karlsson på taket. Gud, det där är... Alltså, det är ju Karlsson. Alltså, gud, man ser tydligt att det där är Karlsson alltså. Oj, san! Då, ja. Gud, man ser ju att det är han alltså. Åke. Ja, de är samma utseende också. Malin! Ja, men hon är väl med i typ många olika filmer och serier och sånt idag, va? Madicken! Nej! Åh, rysningar på hela kroppen ju. Nej, men vänta, det där är ju inte Elisabeth. Men de som är här, Madicken och Elisabeth. Man ser ju det. Åh, har de återförenats? Åh, vad härligt. Jonna Linjedal som spelar Madicken avslutar sin skådespelarkarriär efter serien var avslutad. Emil. Ojsan alltså. Gud, alltså jag ser inte att det är han. Jag ser absolut inte att det är han. Så som Emil ser ut, så vill jag att mitt barn ska se ut. Åh gud. Det här ser man ser att det är hon. Man ser att det är hon så tydligt. Och alltså, på Vita stenen, åh vad jag stör mig. Alltså, åh vad jag stör mig på henne. Ja. Åh vad jag stör mig. Ebba och Didrik! Och alltså, Ebba och Didrik är ju inspelat. Alltså, typ nedanför mitt fönster. I love you, I love you, I love you. Virvla, virvla, virvelflicka. Alltså, åh, bästa. Ebba! Ser också att det är hon. Vänta nu. Emil och Pippi. Är det Emil och Lönneberga? Ja, man ser att det är Pippi. Coolt! Att man ser att du... cool. Att man ser dem ihop. Annika. Mm, det här är Annika. Den här bilden har jag faktiskt sett. Jag ser inte riktigt att det är Annika heller faktiskt. Anna från Sunes jul. Och hon stömmer ju sig också lite på. Doris. Man ser att det är hon alltså. Det var det här. Gud vad jag blev glad efter den här videon. Tack så hjärtligt för att ni tittade på den här videon. Och så ses vi imorgon. Det beror på när jag lägger upp den här videon. Ha det så bra. Hejdå.